tidningarna till exempel. Till exempel kan man läsa i tidningen, det tycker jag är så fantastiskt, att det är så otrolig brist nu för tiden på halvledare. Och så tittar man på regeringen. Halvledare verkar finnas väldigt gott. Ja, men de kan väl låna ut några, tycker jag. Här då, det är, och så har vi ju, det är mycket, mycket skit nu. Så jag tänker vi ska börja med en sång som det är lite allsångsfeeling på den här. Så ni kan gärna vara med på när det kommer en refräng. Men den handlar om hur det har blivit. Åren går och tiden lider, oj, oj, vad den lider. Och det har varit kärva tider, oj, oj, oj. I tv och i varje tidning, oj, oj, varje tidning. Var det bara smittospridning, oj, oj, oj. När sjuka skulle stanna hemma, oj, oj, stanna hemma. Då fick hemlösa ett nytt dilemma, oj, oj, oj. Men ensamma fick större chans, oj, oj, större chans att hålla social distans, oj, oj, oj. Och så kommer refrängen, oj, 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 oj. Kom igen, nu kommenterar vi samtiden, oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Och landstingen har svårt att klara, oj, oj, svårt att klara budgeten. De måste spara, oj, oj, oj. Så snart så kommer väl någon streber, oj, oj, väl någon streber och höjer gränsvärdet på feber, oj, oj, oj. Ja, situationen den är svår, den, oj, oj, den är svår, den i hemtjänsten och inom vården, oj, oj, oj. Och där är lönen lika mager, oj, oj, lika mager som ett svenskt beredskapslager, oj, oj, oj. Och så, oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Och företag som förut glatt, oj, oj, förut glatt predikade om lägre skatt, oj, oj, oj. De slog nu an på nya strängar, oj, oj, nya strängar och krävde att få skattepengar, oj, oj, oj. Det var krispaket från Moder Svea, oj, oj, Moder Svea, aktieutdelning på ASEA, oj, oj, oj. ASEA som nu lyckats bli, oj, oj, lyckats bli ASEA Braun och Boveri, oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Och för en massa moderater, oj, oj, moderater. Och nu sedan Sverigedemokrater, oj, oj, oj. För skulle man vara solidarisk, oj, oj, solidarisk. Nu ska man vara solid och arisk, oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Men nu tycks pandemin var över, oj, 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 var över. Men i andrummet som vi behöver, oj, oj, oj. Där klampade då en idiot in, oj, oj, idiot in. Nu ska vi drabbas ut av Putin, oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Ja, det är mycket som är konstigt i vår tid. Ja. Ja. Men en annan grej som jag tycker är så konstigt är att
Nu finns det alltså, på nätet så finns det en flock med karar som kallar sig för incels. Och det kan jag inte begripa. Alltså de skriver, de är liksom en grupp och så håller de på och skriver och hetsar. Och de hatar kvinnor för att de inte får ligga. Och då tänker man, vad är hönan och vad är ägget? Ja, men nu är det en jävla dålig raggningsreplik. Jag hatar dig, vill du ligga med mig? Nej, det är mycket som är konstigt. Jag ska ta en riktigt macho-sång nu. För så här har du tydligen blivit och det är synd. Folk där vi bor, de tänker och tror att de känner oss ganska bra. Vi är vanliga fäder med vanliga kläder som läser vårt Aftonblad. Och vi går till affären och vi pratar oss ett järn och vi spelar ibland på trav. Men endera dagen när klockan är slagen, jag åker förklädnaren av och då ska jävlar i min låda alla kärringar få skåda. Vi är män, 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 ja vi är män. Och nu ska vi ta tillbaka allt vi tvingats att försaka. Vi är män, vi är män, vi är män, vi är män, vi är vita och kränkta män. Ja, folk som har sett hur vi har hängt tvätt och flängt och skjutsat barn. Och sånt som man bör och som alla gör här i livets grottekvarn. Ja, de har förstås även trott om oss att vi är precis som dem. Men i sinom tid när vi drar i strid får de lov att tänka om. Och då ska jävlar i min låda alla kärringar få skåda. Vi är män, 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 ja vi är män. Och nu kavlar vi upp ärmarna framför dataskärmarna. Vi är män, vi är män, vi är män, vi är män, vi är vita och kränkta män. Ja, vi är riktiga karar som slåss och försvarar stolt på att fädernes land. Vi har mod i vår barm, vi har kraft i vår arm, vi har sanningen i vår hand. Och vi slåss där vi sitter med bloggar och twitter mot allt i vår tid som är snett. Och vi tar våra fighter med Facebook och sajter och krigar för sanning och rätt. För nu ska jävlar i min låda alla kärringar få skåda. Vi är män, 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 ja vi är män. Död åt alla journalister, våldta alla feminister. Vi är män, vi är män, vi är män, vi är män, vi är vita och kränkta män. Ja, vi kämpar och chattar mot bögar och blattar och går till ständig attack. Beväpnar med dator mot fjolnor och flator och socialisternas pack. Och våra maximer att hata muslimer och allt som är mångkulturellt. Vi är stridande bröder som krigar och blöder på bloggar och kommentarsfält. Och nu ska jävlar i min låda alla kärringar få skåda. Vi är män, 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 ja vi är män. Vi är modiga och grymma men vill helst vara anonyma. Ja vi är män, vi är män, vi är män, vi är män. Vi är vita och kränkta. Men... Ja. Ja. Jag brukar ha med någon som spelar gitarr, men... Så därför blir det lite olika tonarter här, men... Nu har vi, jag ska i alla fall lura Stefan, vi ska ta en låt till. Som handlar om det här då. Det är också den här... Man kan säga att det här är en liten nykterhetssång också, för... Mycket av de här idiotierna som pågår... Jag tänker det med kvinnorsjor, det finns någon gammalt talesätt så där att det är bra att det finns och synd att det behövs, sa flickan om parfymen. Och det är väl samma med kvinnorsjoren, det är bra att de finns men det är väl jävligt synd att de ska behövas. Det är bedrövligt. Men då ska vi ta en liten goding och det här kan... Hans pratade om det här med språk. Kvinnovåld säger man och sådär. Språk är jävligt viktigt. Och då har jag ett tv-program som jag älskade och jag fick vara med där. Det här Lekande lätt, kommer ni ihåg det? När barn, det var Kjell Lönne hade det från början. Barn skulle beskriva något och så skulle man försöka räkna ut vad de beskrev. Och då var det den här sången, det är inte den sång som ni tror utan den likadan. Ja men det var en kille sa så här, man skulle gissa vad det var så säger han så här. Det låter som en ko fast ett annat ljud. Och svaret skulle vara uggla. Men så var det en kille som sa, det här tycker jag är fullständigt genialt. Han skulle beskriva någonting och det var så fruktansvärt svårt ord han skulle beskriva. Så han var tvungen att använda hela kroppen när han pratade. Och så säger han så här. Man kan gå med dem hit och dit och så finns de på Domus.
Jag sa det skulle vara pensionär. Ja, just det, det blir jag. Ja, men då ska vi prova den här låten som det kan låta som Paul Ankas gamla Diana, men det är en sociologisk studie från Piteå stadshotell en fredag kväll. På plats på Piteå stadshotell, fullt med folk och fredag kväll. Jag är vacker, jag är vild, 55 och nyligt skild. Har länge levt i celibat på jakt efter en sängkamrat. En fin blondin som säger ja gärna. Da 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 da. Men först en stor stark och så sen en stor stark till. Och så en stor stark till och sen en stor stark till. Och sedan så tror jag jag tar en stor stark till. Sen kan jag ta vad jag vill. En fin blondin som säger ja gärna. Da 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 da. Jag har redan halva inne, kanske först en whiskypinne. Ta en sexa, men hallå, vadå? Är de så små, då ta två. Och sen ska jävlar dansas disco, kanske först en San Francisco. För brudarna, de gillar såna. Och sen ta sikte mot någon donna och säga, finns det någonting hos en kar som du vill ha, som jag inte har? En fin blondin som säger ja gärna. Du får säga som de tydligen säger i Finland när de går från en fest. Tack och förlåt. Ronny Eriksson!